Hejsan, jag heter Hans-Erik Eriksson och är 63 år. Jag är socialdemokrat. Varför är jag socialdemokrat? Ja, för mig så fanns och finns inget alternativ. Jag fick min politiska skolning i Åmotskogarna av en arbetskamrat, lokalpolitiker som heter Stig Sundqvist. När han berättade om fack och samhälle så kände jag att ja, men här hör jag hemma. Tyvärr så har jag inte alltid känt så de sista 2 åren faktiskt. Men jag hoppas att det kan ändra på sig framöver. På en skala från höger till vänster så tror jag att jag står till vänster om mitten. Och för det är ta mig fan inte okej att pengar som är avsedda för vård, skola och omsorg hamnar i fel fickor. Jag tycker inte alls om privatisering. En sak som också gör mig illa berörd, det är att idag när man har privatiserat, lagt ut drift av järnvägar och sånt, så vintertid då går inte tågen för att det är för kallt, och sommartid där är det för varmt. Nej, jag är emot privatisering av sånt som är avsett för dig och mig. De senaste 4 åren har jag haft förmånen att vara ordförande för Högbobruk. Det är något som jag är väldigt stolt över. Jag är stolt därför att jag lyckas vända röda siffror i bokslutet till svarta. Och jag är stolt över att ha fått tillhört ett gäng med otroligt duktiga medarbetare. Utan dem så fanns inte Högbo idag. Högbo är ju som ni vet vaggan till Sandvik AB. Idag är Högbo främst ett fritids- och rekreationsområde. Det är Sandvikens gröna lunga där det finns plats för alla. Och så ska det förbli. Jag hoppas att du går och röstar den 9 september och att du lägger din röst på oss så att Högbo får fortsätta vara där det är idag. Ha en fortsatt trevlig sommar.